Vi ska ta och kika på vinnarna och förlorarna från det föregående året för att se lite vart det kommer ifrån för att ha en bra bild av vad kan det bli av 2020. Egentligen? Och jag egentligen. Vi ska kika på sektormässigt Stockholmsbörsen och En tydlig vinnare var kraftbolagen. Nu var de inte särskilt många till antalet. Men vindkraft. Bland de svenska bolagen som vi faktiskt har att syssla med det så har det varit en ordentlig skjuts under året, aktiekursmässigt. Så här har vi ett Sixkraft-index som mäter egentligen de tre bolagen. Men det man kan ha med sig är ju förnyelsebar energi. Det är en megatrend som verkligen är aktuell och på tapeten och som fler konstant eftersträvar att det ska bli prismässigt effektivt att använda förnyelsebar energi. Och under 2019 så var det ett positivt år. Och nu återstår väl att se då, kommer 2020 och 20-talet i sin helhet att leverera faktiskt kostnadseffektiva, förnyelsebara resurser? Men då börjar de också konkurrera lite. Är vind bättre än sol, bättre än vattenkraft? Och vart kommer vi ha vår framtida energikonsumtion ifrån? Så att det, det är bara för att det går bra för, eller att det är eftersträvsamt så kommer det fortfarande vara konkurrens bland bolagen. Men kraftbolag de har varit tydliga vinnare. Sen har vi även haft konsulter, och tekniska konsulter mer specifikt. Men vi blir mer och mer digitaliserade. Och här har vi några av de bolagen i de indexen. och de har haft ganska eller de har haft väldigt bra utväxling över 2019. Och det här är stora bolag som Sweco och OF som är stora teknikkonsulter, har massa ingenjörer som egentligen bara förädlar och förbättrar deras kunders affärer. Och i och med att vi har hela den här digitaliseringsvågen så kommer det ju förmodligen vara ytterligare mer efterfrågan på den här typen av tjänster. Det har varit det och vi kommer väl fortsätta digitaliseras också även under de kommande åren, får man nog ändå anta. Och sen, om vi då specifikt kollar på svenska börsen, så en sektor som verkligen stack ut var fastighetssektorn. Fastighetsbolagen sköt verkligen i höjden under det gångna året. Kanske lite smått förvånande, för de har under de gångna tio åren gått ganska bra i samband med att ränteläget successivt bara fallit på. Men under 2019 så fick vi faktiskt stigande räntor, både inledningsvis och avslutningsvis under året. Men fastighetsbolagen de trotsade det där och steg ganska kraftigt ändå. Här är man ju då kanske lite nyfiken på Många av fastighetsbolagen börjar numera handlas till premier. Alltså fastighetsbestånden är inte lika högt värderade så som aktiekursen, eller snarare aktiekursen, har stuckit iväg ganska mycket i förhållande till vad faktiskt de här fastigheterna är värda. Och En del av fastighetsbolagen mer än dubblade sig under det gångna året. Och Det var egentligen rakt igenom hela sektorn positiv utväxling. Och sen har det varit en del utdelning på det här, även så. Egentligen, det enda som i den här listan sticker ut med negativt är K-fast. Men de var inte negativa, utan de hade ju en enorm rusning in, eller i och med börsnoteringen ifrån faktiskt teknisk kurs till vad den öppnade på. Och de här fyra, som är nere i hörnet, är ju de då som har noterats under året. Så det finns inte ett helt års kursutveckling, men det har inte hindrat ett säg, K2A, B-aktien, som ändå har dubblat sig under den perioden som det faktiskt handlats under 2019. Fastighetssektorn den har tokrusat. Där funderar man ju på kommer det att fortsätta. Eh, premievärdering på fastighetsbolagen Den kan ju bara bli så stor. Antingen måste fastighetsbestånden växa ikapp eller så måste aktiekursen korrigera sig. Ja, vad som händer det återstår att se. Och en tydlig förlorarsektor under året var bankerna. Bankerna tog väldigt mycket stryk. Kanske mest då Swedbank, som också stängde året med ett negativt aktiekursutveckling. De andra bankerna steg faktiskt när man ser eller såg till helåret. Men det var ganska svajigt över året. Och Banksektorn har ju tagit väldigt mycket stryk, mycket på grund av penningtvätt och den penningtvättskandal som har hängt över bankerna. Men ser man till lönsamhetsmässigt har det ju inte varit, ett så pass, eller då har det inte varit ett skandalår. Så här är ju frågan, kommer nu aktiemarknaden börja värdera lönsamheten? Och kan det till och med finnas en möjlighet för bankerna att höja lönsamheten i samband med att faktiskt räntorna stiger? Vi såg ju två räntehöjningar under året. Dels inledningsvis under 2019 och i slutet av det. Bankerna höjer bolånen. Bolånen är fortfarande en fantastiskt lönsam affär, även om det är mycket konkurrens. Kommer de här ytterligare ränteintäkterna nu göra att aktiemarknaden kanske ser lite mer positivt på bankerna? Eller kommer penningtvätt fortfarande ligga över dem ett tag till innan vi får reda ut alla typer av konsekvenser och eventuella boter? Det återstår ju att se. Det kommer här snart börja få in lite bokslut från egentligen alla bolag. Men då kan det vara lite extra intressant att kika på bankerna när vi summerar ihop hur det faktiskt gick för dem fundamentalt. Siffrorna i böckerna om, om vilken tillväxt de hade och hur det ser ut lönsamhetsmässigt. Men här är några av vinnarna och förlorarna. Det finns givetvis många fler än så, men det var några i alla fall intressanta spaningar. Ställer jag frågan till dig. Vad tänker du om 2020? Är vinnarna fortsatt de som kommer att vinna? Finns det en momentum-effekt? Eller får vi se några av de här kanske är överprissatta idag och studsar tillbaka ner? Får vi se en återhämtning av bankerna? Eller finns det någon annan branschsektor som du tror ännu mer på under det kommande året? Har du en idé, en tanke, så släng in den i kommentarsfältet så förgyller det säkert någon, eller mig åtminstone. Men så får vi igång diskussionerna där. Säg tack för mig, lycka till med investeringarna här nu under 2020 så hörs vi igen framöver.